En sabbat var han bjuden på måltid hos en farisé som var med i rådet, och man iakttog honom noga. Då stod det framför honom en man som led av vatten i kroppen. Jesus vände sig till de laglärda och fariseerna och sa: "Är det tillåtet att bota sjuka på sabbaten eller inte?" Men de teg. Då rörde han vid mannen och gjorde honom frisk och lät honom sedan gå. Och han sa till dem: "Om någon av er har en son eller en oxe som faller ner i en brunn, drar han då inte genast upp dem, även om det är sabbat?" Det kunde de inte svara på. Den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. När han märkte hur gästerna försökte få de främsta platserna vid bordet, gav han dem en liknelse. När du är bjuden på bröllop, slå dig då inte ner överst vid bordet. Kanske någon av de andra gästerna är mer ansedd än du, och värden kommer och säger: "Ge honom din plats." Då får du skämmas när du måste flytta dig längst ner. Nej, när du är bjuden, gå då genast och ta den nedersta platsen, så att värden säger till dig när han kommer: "Käre vän, flytta dig längre upp." Då blir du hedrad inför alla dina medgäster. Den som upphöjer sig ska bli förutmjukad, och den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Till sin värd sa han: "När du bjuder på middag eller någon annan måltid, bjud då inte dina vänner eller bröder eller släktingar eller rika grannar, så att de bjuder tillbaka och det blir din belöning. Nej, när du ska ha en fest, så bjud fattiga och krymplingar, lytta och blinda. Salig är du då, eftersom de inte kan ge dig någon belöning. Belöningen får du vid de rättfärdigas uppståndelse." Liknelsen om festen. En av gästerna som hörde detta sa till honom: "Salig den som får vara med om måltiden i Guds rike." Jesus svarade: "En man skulle ha en fest och bjöd många gäster. När festen skulle börja skickade han sin tjänare att säga till de inbjudna: 'Välkomna, allt är färdigt.' Men alla hade de någon ursäkt att komma med. En lät hälsa: 'Jag har köpt en åker och är tvungen att gå och se på den. Förlåt att jag inte kan komma.' En annan sa: 'Jag har köpt 5 par oxar och måste ut och se vad de går för. Förlåt att jag inte kan komma.' En tredje sa: 'Jag har just gift mig, så jag kan inte komma.' När tjänaren kom tillbaka och berättade detta, greps hans herre av vrede och sa: 'Gå genast ut på gator och gränder i staden och hämta hit alla fattiga och krymplingar och blinda och lytta.' Och tjänaren sa: 'Herre, jag har gjort som du befallde, men ännu finns det plats.' Då sa mannen till sin tjänare: 'Gå ut på vägarna och stigarna och se till att folk kommer hit, så att mitt hus blir fullt. Jag säger er att ingen av alla de som först blev bjudna ska få vara med på min fest.'" Min bön till dig är att du ska få
Varmt välkomna att fira gudstjänst tillsammans här ute i naturen så här några söndagar i början av sommaren. Idag kommer vi på olika sätt fundera på fest tillsammans med Jesus. Och jag tänker att vi ska börja med att knäppa händerna och be tillsammans för den här gudstjänsten. Tack Jesus för att du möter oss här den här förmiddagen. Jag ber som i sången innan att ditt rike ska få vara bland oss så som i himlen. Välsigna oss den här förmiddagen och gör oss öppna för vad du vill säga. I Jesu namn. Amen. Temat är ju festfixaren. Och jag tänker att i himlen kommer det att bli en stor fest. Och en fest att komma hem. Du Elin, du gillar att bjuda hem folk och är bra på det. Hur gör man för att det ska bli en bra liksom inbjudan? Oj. Nej men jag och min man, vi gillar att ha mycket folk hemma och vi gillar att bjuda in. Och vi tycker nog om att bjuda in stort. Att alla som vill är välkomna. Man behöver inte ha en specifik inbjudan. Så det är nog mest så vi har jobbat. En vanlig vecka i oktober hos Grens. Då är det öppet hus med spelkväll på söndagskvällen. Om det inte är församlingsmöte. Och sen har vi ju Bonde söker fru kväll varje onsdag. Och då får alla som vill komma. Det är inte några speciella inbjudna utan vi bjuder ut. Ja, det är bara komma. Välkomna. Vi kör väl igång igen i höst när man får, kan jag tro. Finns det någon tanke med att ha ett öppet hem och bjuda in till olika tillställningar? Jo, men det är klart det finns. Dels så tycker vi att det är fruktansvärt roligt. Så är det. Men vi tänker att ensamhet kanske ändå är vår tids farligaste liksom samhällssjukdom eller vad man ska säga. Och att då få bjuda in vitt och brett och få att sina vänner lär känna sina andra vänner och att den som inte har något att göra kan komma. Det känns liksom viktigt. Och det är väldigt vackert att få gå runt hemma i sitt hem och känna här är lite människor jag inte vet vilka de är men de har hittat hit och nu lär de känna varann. Och ja, men det är fint. Härligt. Tack Elin för att du delar med dig. Under nästa sång så ska vi samla in en kollekt tillsammans. Och vi brukar på olika sätt peppa för det här med kollekt när vi ska samla in pengar i våra gudstjänster. Och det brukar vara på lite olika sätt. Ibland är det någon som kommer hit och pratar om en bra verksamhet eller något som bra som pengarna används till. Ibland pratar vi om hur viktigt det är att vi tillsammans ger, att det är något vi gör tillsammans. Och ibland pratar vi om att det är ett viktigt sätt för oss att försöka likna Jesus. Det är ett sätt för oss att följa Jesus, att försöka låta våra liv likna hans. Jag tänker att idag när vi ska prata om Jesus som festfixare och som generös och om hans gästfrihet, då tänker jag att det är det där sista som slår an i mig lite mer. Jag vill att mitt liv ska på så många sätt som möjligt likna Jesus. Jag vill försöka i det jag gör att följa Jesus. Och då måste jag ju dela med mig. Är Jesus generös, då får jag vara generös. Så jag tänker att vill du samma sak så tänker jag att då ger vi tillsammans. Det kommer swishnummer på skärmen. Var med och ge. Följa dig om vägen.
Jag växte upp i ett litet rött hus i en liten by i Norrland. Min bästa kompis han bodde i ett gult hus, kanske byns enda gula hus, mitt emot vårat hus, eller snett mitt emot. Hemma hos dem kunde man ta på sig tjocksockarna, glida ner för listen längs med väggen på trappen. Min kompis mamma bakade vad jag fortfarande betecknar som världens godaste bullar, och dessutom så satte hon alltid fram ett rejält fat med bullar, inte bara en per person. Och jag minns att de hade en lite speciell tavla inne i köket som jag brukar leta ner på loppis, men som jag hittills aldrig har sett. I mitten av tavlan var det ett litet hus som det lyste i, och runt om huset så var det 10 små figurer som letade sig fram till det här huset. Och runt om tavlan stod texten: 5 är objudna, 10 komma, slå vatten i soppan och hälsa välkomna. Jag heter Edvard Härjestam. Tavlan hängde hemma hos Gördes och Staffan. Och det här låter som en inledning till mitt sommarprat, men det här är bara början på en predikan som handlar om hur jag och du kan bli festfixare för Guds rike. I början av Lukas 14 kapitel så blir Jesus hembjuden till en farisé på sabbaten. Det är inte första gången som Lukas berättar om en sån här episod, men det är en skön detalj ändå, tänker jag. Jesus är inte bara hemma och fikar hos utstötta kvinnor och tullindrivare och marginaliserade. Det visar sig att en sjuk man finns med på festen, och om man är konspiratorisk så kan man tänka sig att han kanske är ditbjuden just för att sätta Jesus på prov. Han var ju känd för att vara ganska gränslös på sabbaten. Det kan också vara så att den här sjuke mannen faktiskt bara dök upp. Sådana här fester på sabbaten kunde bestå av både inbjudna gäster och liksom en öppen dörr, och möjligheten för en vanlig judesvensson att joina. Den här mannen blir helad, och Jesus motiverar sitt agerande med att det väl är rimligt att hjälpa sitt barn eller kanske en oxe om den skulle falla ner i en brunn på sabbaten. Så självklart kan man även be för sjuka. Festen som Jesus är bjuden på är fin, och efter hans spontana undervisning så börjar folk smyra upp mot de bästa platserna vid bordet, närmast värden. Jesus ser hur folk trängs kring de mest återvärda platserna, och han ger då kapitlets första liknelse. När du är bjuden på fest, välj då den sämsta platsen så att världen sen får bjuda upp dig till en bättre plats, snarare än att behöva bli utsatt för motsatsen. I Jesu liv och undervisning finns det ingen annan väg till att bli upphöjd än genom att först vara ödmjuk. Vi ser det till och med i Jesus sista stund när han blir upprest på ett kors. För att han ödmjukt tar på sig folkets straff blir han för alltid upphöjd i vår bön och lovsång. Den andra delen av liknelsen riktar sig inte till gästerna utan till världen. För Jesus fortsätter så här: när du bjuder till middag eller någon annan måltid, bjud inte dina vänner, bröder, släktingar eller rika grannar. De kan bjuda tillbaks, och så får man sin belöning för sin generositet direkt. Bjud istället fattiga, krymplingar, lytta och blinda. Jesus tycks mena att om man bjuder de som inte kan bjuda tillbaks, om man har blicken satt mot andra mål än att bli belönad här i livet, då agerar man klokt och riktigt. Båda vinklarna på liknelserna utmanar oss som lyssnare. Även om vi sällan försöker avancera vid middagsbjudningar, så tror jag att vi ofta försöker upphöja oss själva och ställa oss i bättre dagar. Och de som kan bjuda hem till middag, öppna upp sitt hem och ställa till med fest. Visst skulle det vara underbart om de festerna också var fyllda av människor som av olika anledningar inte kunde bjuda tillbaks. Alla behöver vi nog träna på och bli inspirerade att vara generösa där vi står med de medel vi har. En man i sällskapet kring Jesus har hört hans liknelse, och när Jesus pratar till punkt, då utbrister han: en sån fest vill jag också vara med på. Och då tar Jesus förstås ordet igen och så ger han dem ännu en liknelse. Och den här är lite kärvare än den första. En man som ska välkomna sina första gäster till sin fest, han blir utan gäster, för alla har de lyckats få förhinder. I en tid utan sociala medier och innan telefoner och nymodigheter så var en rejäl fest ett ganska stort arrangemang. Långt i förväg bestämde man med sina gäster så man visste hur många djur man skulle slakta och vilken storlek hela festen skulle ha. Och sen när festen är redo att kicka igång, då skickar man ut en tjänare för att ge den sista notifikationen till alla bjudna gäster. Det skulle vara mycket ofint att tacka nej då, på samma dag. Att man har köpt en åker som man måste stå och titta på, eller att man ska se över 5 nya oxar, eller att man är nygift. Det är liksom alla ganska klena ursäkter. Och mannen som skulle bjuda in till fest, han blir vred. Först försöker han fylla upp festens platser med fattiga och krymplingar, blinda och lytta. Men sen när det ändå finns platser kvar, då sträcker han sig ännu längre. Och det står att tjänarna ska gå ut på stigarna och vägarna tills huset är fullt. Ordagrant så står det ännu vackrare. Det står att han ska gå ut längs vägarna och inhägnaderna.
Alltså söka ut med kanterna kring stadens murar, gränserna mellan ägor. Tjänarna skulle hitta de som inte hörde hemma, varken här eller där. De där som fanns i gränslandet. Det finns åtminstone tre djup i den här liknelsen. Den första är den enklaste, den finns precis framför näsan. Det är Jesus som går runt och bjuder in till fest. De rika och privilegierade muttrar och stänger dörren och de hittar fel och brister i Jesus beteende. De ursäktar sig, de kan inte komma på festen. Men de fattiga, de utstötta, de lyssnar. De kommer till Jesus fest. Den andra nivån ligger precis under den första. Då är det Gud som bjuder in till festen. Han har bjudit judarna, sitt egendomsfolk. Men när Gud till slut skickar sin tjänare Jesus för att säga att nu är det dags, då är det ingen som lyssnar. Då vänder Guds folk honom ryggen. Och istället får Jesus hugg på allsköns människor utanför den här innersta kretsen. Den samariska kvinnan, halta och lytta, spetälska och utstötta, kvinnan med blödningar och rövaren på korset och så vidare. Jag tror att Jesus vill provocera sin omgivning och inte minst fariseerna och de skriftlärda. Jag tror att Jesus vill att de ska höra den här kritiken i hans liknelse. Men samtidigt så är verkligheten större än liknelsen. För i Jesu liknelse så säger mannen som ordnar festen att ingen av de första ska bli inbjudna. De ska inte få komma på festen. Men när det gäller judarna så tänker ju inte vi så. Och inte heller tänkte Jesus så. Han och hans lärjungar gick alltid till synagogan först. Och mängder av judar från Sakarias och framåt fick upp ögonen för Jesus som Messias. Den tredje nivån vänder sig tillbaka till de första åhörarna. Gästerna på festen. Och till mig och dig som lyssnar nu. De blev utmanade att inte bara vara gäster utan i sin tur också gå ut och vara modiga festfixare. Vi ska inte landa i tacksamhet över att vi är bjudna till festen. Tacksamhet är bra, men om vi redan är på festen så tror jag det är meningen att vi också ska bli kallade att bli festfixare. Tacksamheten över att Gud har bjudit till och med mig på sin fest är i sin tur bränsle för mig att vilja bjuda med fler på festen. I en tid av pandemi så är det väl ingen som tänker på fester och middagsgäster. Men snart ska vi väl få ses igen och ta hand om varandra. För en del är det en utmaning bara att bjuda hem någon överhuvudtaget. Kanske för att man lever på existensminimum och inte har något att bjuda på. Kanske för att man inte är bekväm i sitt eget hem. Och självklart har inte alla kristna gästfrihet som nåderåva. Men om man har ett hem så tror jag mycket kan hända just i hemmet. Så jag skulle vilja utmana dig att bli en festfixare på Jesu vis. Som bjuder in folk från marginalen. Och vill du inte arrangera och planera och skapa den stora festen där otippade människor kan mötas och glädjas och upptäcka varandra och Gud, så kanske du istället kan växla upp i att vara spontan generös. Kanske borde du också leta efter den där bonaden när du åker omkring på loppis och second hand i sommar. Om du hittar den så kan du låta den bli en uppmuntrande idé i ditt hem. 5 är bjudna. 10 komma. Slå vatten i soppan och hälsa välkomna. Amen. Öppna upp mina ögon så jag kan se den som ropar efter din hjälp. Jag vill gå dit du går, vart du än kallar. Hjälp mig att följa
Låt oss be tillsammans. Tack Jesus att du bjudit in oss till din fest. Tack för att ingen är utanför kartan när du ritar upp Guds rike. Jesus, kom med din helige ande och gör oss lika dig. Låt oss formas av din kärlek, utmanas av ditt mod och bli inbjudande, välkomnande festfixare för ditt rike. Hjälp oss att öppna upp våra hjärtan, våra hem och våra liv. Tack att vi kan förfölja dig mitt i vår vardagliga vardag. Och nu ber vi en bön som vi alla kan vara med och be tillsammans. Gud, låt oss vandra sommarens dagar med Jesus som medvandrare och vägvisare. Och hjälp oss att tillsammans med honom upptäcka rastplatserna vid vägkanten. Amen. Och på slutet av gudstjänsten så vill jag ge lite pålysningar. Immanuelskyrkan släpper i sommar några poddar som finns, där poddar finns, så håll utkik efter dessa. Juli och augusti, då har vi gudstjänster som vanligt, och det känns så skönt att få säga som vanligt i kyrkan, 10:00 på söndagar. Och det finns också olika läger som anordnas. Även dessa kan du hitta information på vår webbsida. Jag skulle vilja skicka med tre frågor utifrån dagens predikan som du kan fundera på idag och framöver. Hur kan du låta Guds godhet speglas i ditt liv just idag under det som är kvar av den här söndagen? I pandemin, hur kan du vara generös med det du har för människor som står dig nära, dina släktingar, vänner och bekanta? Och efter pandemin, hur kan du vara generös med det du har för människor som billigt talat lever på vägarna och stigarna och runt inhägnaderna runt ditt liv och dina intressen? Vi läser välsignelsen tillsammans. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.